31 et nul. Rita graphen til funktionen y är lika med 3x upphöjt till 2 minus 30x. Vi skulle inte rita först. Vi ritar sen. Men vi skulle använda den här som vi har lärt oss. Så. Skulle göra det. Okej. Okay. Så har vi y är lika med 3x upphöjt till 2 minus 30x. Vad var det? Okej. Okay. Hade y' är lika med 6x minus 30. Så när y' är 0 så har vi 6x minus 30 är lika med 0. Hade att båda led med 30. Så har jag 6x är lika med 30. Dividerat med 6, dividerat med 6. Så x är lika med 5. Så när f' är 0 så är det 5. Det ska vi testa när x är lika med 1 till exempel. Därför är det före 5. Mindre än 5. Så har vi y' är lika med 6 gånger 1. Eller multiplicera med 1. Subtraherar med 30. Det vet vi att det är mindre än 0. Så skriver vi negativ där. Och sen x är lika med 10 till exempel. Så har vi y' är lika med 6 multiplicera med 10, så tar jag med 30. Då har vi större än 0. Det blir plus där. Då förväntar vi att den skulle se ut så. Och sen den skulle se ut så. Så förväntar vi att vår graf har minimipunkt. Som ni ser här kanske också redan. Vi har minimipunkt här. Det är andra gradsfunktion med a är lika med positiv. Okej, nu ska vi svara på de frågorna. För vilket x är derivatan 0? Då har vi a här nu då. X är lika med 5. B. Undersök derivatans tecken till vänster om derivatans nollställe. Och det är negativ. Alltså mindre än 0. F prim. X är mindre än 0. När x är mindre än 5. B. Vänster. Ja. C. Jag undersöker derivatans tecken till höger om derivatans nollställe. Så har vi. Här är det. Den går upp. Så positiv. Så har vi F prim. X är större än 0 när x är större än 5. Så har vi D. För vilka x är funktionen växande? Så har vi x är växande, större eller lika med 5. Nu ska vi titta på grafen. Vi skriver grafen. Vi har 3x upphöjt till 2 minus 30x. Draw. Oj, vad stor det var. Zoom. Auto kanske. Så där är det. Window. Inicio. Draw. Zoom. Auto. Igen en gång till. Okej. Vi nöjer oss med den här. Zoom. Out. Så det blir mindre. Så. Nu. Okej. Det tog lång tid. Okej. Som ni ser här nu då. 5 här. Vi kan ta f gesol, minimi, så fick vi att det är 5. X är lika med 5. Före den så avtar den. Alltså vi har k-värde som är negativ, men vänster om det. Och sen efter den höger om 5 är det växande.